allihopa och god morgon. Det är en lite speciell dag idag. Det kommer ni märka när ni tittar på nyheter och sport och väder att det är TV4-koftans dag idag. Det börjar jag med här. Anders har inte riktigt följt i modet. Nej, alla kan ju inte ha kofta. Nej. Välkomna i alla fall till Nyhetsmorgon. Nils Landgren är här idag, trombonisten. Det låter väldigt bra det vi har hört hittills. Mm. Och sen så är det ju också, vi vet inte än om det är en glad nyhet, men det är i alla fall en ny lågprisbutik för tandlagning som ska starta här i Sverige. Halva priset kan man laga tänderna för om man vill det. Ja. Vi ska prata lite grann om vad det finns för positiva sidor med det här och negativa. Ja. Sportpanelen idag, för det är ju måndag, och så ska vi prata om insamlingsprogrammet för jordbävningens offer ikväll som vi sänder TV4. Just det, nu är det dags för nyheter. Ja, god morgon. Vi börjar i Frankrike där 30 poliser i natt skadades i samband med skottlossning när ungdomar och polis drabbade samman söder om Paris. En företrädare för polisen sa att läget skärptes i natt och inte kan jämföras med de föregående dygnen.